Hej Viktor, välkommen! Vad är en fis jag hörde? Börja gärna med att stoppa in micken hela vägen upp i ändtarmen. Ja, jag är med. Den... Jag är alltid där. Ja, ja, okej. Okay. Det är en specialmick. Det är därför han snackar så mycket skit. Jag förstår. Okej. Okay. Är det här någon hemlig casting du gör för Johannes och försöker imponera mig hur långt du kan skratta, eller? Ja. Okej, okay, ja. Jag ska spara det här som klipp och skicka till Frank. Ja. Skicka till Frank vad han går miste om. Kommer aldrig tillbaka igen. Nej, men man